En klassisk ABBA-låt som många håller som en av de absolut bästa, det är ju The Winner Takes It All. Hur växte den fram? Ja, den har jag som, vilket är ganska sällsynt, den kommer jag ihåg när den kom. Vi var på Vigsö, vilket var den ö som vi bodde på somrarna. Stickan Andersson hade ett hus, Agneta och jag ett och Benny och Frida ett hus på. Ön hade då 150 hus kanske. I alla fall. Där brukar vi sitta. Och nu, den här gången så åkte vi. Vi brukar jobba så att vi höll på kanske i 1,5 månad så att vi hade mycket material i oss. Och sen så kunde vi åka iväg och sitta i 3 dagar någonstans och bara isolera oss. Och bara jobba dygnet runt. Och det här var ett sånt tillfälle. Det var mitt i vintern och vi var ute på den här ön. Ingen annan där. Och då kom... Då plötsligt satt versen och refräng. Man kan inte tala om vers och refräng egentligen i den. Men den ena delen satt ihop med den andra plötsligt. Den första delen hade gått dubbelt så fort. Eller haft hälften så mycket takter. Och sen så drog vi ut på det. Och då funkade det plötsligt med den andra delen. Det låter konstigt där, men... Och vi fick ju sån kick av det, alltså. Det var otroligt. Vi spelade den hela jävla natten, tror jag. Men den behövde en text. Bara för att man känner att det är så jävla bra. Men du behövde en text då? Ja, fanns den? Men nej. Jag skrev aldrig någonting innan. För att jag visste hur låtarna kunde ömsa skinn under inspelningsprocessen. Jag hade gjort det tidigare några gånger och det var helt åt helvete. Jag fick ju alltid kasta den texten. Så nu väntade jag. Och jag tror vi gjorde 3 bakgrunder. 3 olika dagar. Innan vi var nöjda med själva grundbakgrunden. Så vi bodde i Vallentuna, tror jag. Nej, det gjorde vi inte. Vi bodde på Lidingö. Men vi åkte hem tillsammans i alla fall på kvällarna. Och så spelade vi bakgrunden i bilen. Fan! Det är inte rätt. Dag 2. Nej! Det är inte rätt. Men dag 3. Då hade Benny hittat på den där slingan. Och då blev det en annan slags flykt över det. Och den hade ju liksom... Jag hade sjungit en fransk text på den som jag hade satt ihop. Därför att den var lite grann av en fransk chanson. Den gick ju väldigt bra i Frankrike sen med... vad heter hon? Sångerskan som var som Piaf efter. Mireille Mathieu? Mireille Mathieu. Bravo, tu as gagné, heter den. En konstig fransk text hade jag gjort. Men sen då så satt jag med den här bakgrunden. Och en kväll. Och började spela. Och till det hör att jag hade en flaska whisky också. Och spelade den där och lät den liksom tala till mig. För den är så berättande i sig. Så den hade en story i sig på något konstigt sätt. Och då skrev jag hela den texten as is. Det har jag aldrig gjort för. Men den natten skrev jag hela texten. Och den var bra på morgonen. Trots whiskyn? Trots whiskyn var den bra på morgonen. Och det kan jag säga, det händer aldrig. Det tror folk. Att man sitter med gitarr och en pava rödvin och sen blir det bra. Men så är det inte. Men just den här blev lyckad. Så det var sån
grej för mig att jag skrev alltid texterna för hand när vi skulle spela in dem. Så då har jag skrivit snyggt och prydligt för hand, stora bokstäver. Och så gjorde jag kopior på det. Och så gick vi in i studion och så delade jag ut dem här. Och så spelade vi bakgrunden och Agneta sjöng. Hur var reaktionen? Det var häftigt för att man kände liksom, gud vad mycket känslor det finns i det här. Det var ju inget öga torrt. I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victor.